Ja, hej. Jag tänkte ta och visa hur man gör för att knäcka ett MD5-krypterat lösenord som man har roffat åt sig på något sätt. Vi börjar med för detta att starta igång programmet Kain. Kain Abel heter programmet. Det kan laddas ner. Om ni googlar på Kain Abel så får ni hem programmet och det funkar strålande till väldigt många saker. En av alla saker man kan göra med Kain Abel är just att knäcka MD5-lösenord. Det vi gör är att vi klickar på tabben Cracker. I listan här får vi fram en mängd olika varianter av lösenord och så vidare som man kan använda Kain Abel för att knäcka. Det är en MD5-hash som vi vill knäcka. Jag klickar på plustecknet för att lägga till ett jobb i våran lista. Programmet frågar efter en hashsträng. I filen som jag har på skrivbordet här har jag en MD5-summa. Jag kopierar det där och fyller i MD5-summan i Kain Abel. Okej, vi får nu upp en hashsumma här. Det är den hashsumman vi ska använda för att knäcka. Om jag högerklickar någonstans i fältet här får jag upp en lista. Förlåt, jag högerklickar på just den hashen och väljer Brute Force Attack. Jag får upp ett alfabet här och beroende på vilket alfabet jag väljer så kommer det här att ta olika lång tid och det kommer att fungera olika bra så att säga. Vi kan köra på det standardiserade alfabetet som innehåller A till Z samt 0 till 9. Här borta kan jag ställa in hur långt jag tror lösenordet är. Jag tror det är ett ganska kort lösenord så vi ställer upp till 10 tecken långt lösenord. Efter detta är färdigt så trycker jag på startknappen. Nu kommer detta att gå undan. Jag trycker på startknappen och pang säger det. Jag har lösenordet där. Lösenordet var Arne. Arne är alltså tecknena som döljer sig bakom den här krypterade strängen. Lösenordet är alltså Arne och med detta Arne kan jag då gå vidare och logga in någonstans eller fylla in någonstans. Så gör man för att knäcka ett MD5-lösenord. Hoppas det var trevligt att lära sig.